Dunk, dunk. Vävbommen dunkar och det gnisslar och skytten far fram och åter. I en gammal sjuksal i en gammal del av Strömstads lasarett sitter Lena Hedberg och väver. Den blå varpen är specialfärgad, liksom inslagsgarnet. Det finns att ta av, för det ska bli mycket det som växer fram i vävstolen. Våren kommer att hinna gå över i sommar innan det är klart. Textilkonstnär är hon sedan länge. Bland annat med utbildning på Europas enda handvävningslinje på högskolenivå. Den på högskolan i Borås, var annars om inte i tygriket. Ändå har textilkonst inte alltid samma klang som måleri och skulptur. Jag tror att måleri och skulptur har högre status därför att det är traditionellt manliga konstarter. Eller rättare sagt textiler fick knippas med handarbete och kvinnor. Det har inte heller inte så länge funnits konstnärer som arbetar med textilt material, alltså bildkonst med textilt material. Det har varit mera brodyr tidigare, eller vad tänker du på då? Ja, hemslöjd och sådär. Man har suttit hemma och broderat till hemmet. Liksom. Det är ingen som investerar i textil. Har det att göra med att de här klipparna, de köpte inga textilkonstverk, de köpte tavlor och målare? Ja, det kan vara så, jag tror det. Men samtidigt så byggdes det ju mycket på 80-talet och mycket konstnärliga utsmyckningar. Mm. Jo, i offentlig miljö i textila har det ju funnits ett intresse för textil utsmyckning. Det har det ju eftersom det har många fördelar i offentlig miljö. Jag menar, ljud, akustikmässigt och så. När jag jobbar med applikationer så målar jag ju tygerna först. Och trycker tyger som jag sedan använder i applikationer. Och broderi, som jag broderar på också. Men du börjar med att färga tyger? Ja, det gör jag. Jag trycker tyger. För att få den färg och struktur och så som jag vill ha. Det liknar ju måleriet ganska mycket. Det är ett liknande sätt att jobba på. Och de här bilderna, de förändras allt eftersom du jobbar med dem? Ja, det gör de. Jag vet aldrig när jag börjar vad det ska bli när det blir färdigt. Vad hade du i tankarna då när du gjorde de två bilderna till exempel som hänger i studion? Ja, där har jag jobbat med ornament. Det var ganska dekorativa. Det var så länge sedan jag gjorde dem, eller jag kommer inte ihåg vad jag tänkte. Men jo, jag börjar liksom, utgår ofta från ett tyg, en färg och så jobbar jag med det också. Jag tycker det ser bra ut så bryter jag. Och ofta så vet jag inte förrän långt efteråt varför jag gjorde det, eller vad det blev liksom, vad det var som gjorde att jag gjorde just så. Du sätter punkt och sen återkommer du och tittar, jo det blev bra. Ja, jo, just det, de behöver en lång mognadstid de där bilderna. Och att det är svårt att göra dem och sen ställa ut dem nästa vecka, utan de måste hänga hemma och ta så jag får se hur de ser ut. Så här kunde det se ut på 70-talet när Lena Hedberg gjorde bilder. Hus var ett ofta återkommande motiv. Hon avbildade och försökte skildra sånt som höll på att förändras, kanske rent av försvinna. Men precis som landskapsmotiv kan spela på vårt inre så är husen inte bara hus utan också till för att ge oss intryck och känslor. Här finns husen för övrigt i landskapet och landskapet är Bohuslän. Men just nu är det vävstolen som gäller och det är stort det som ska bli. Så stort att det behövs hjälp med vävandet, för det som växer fram är en ridå till Strömstads nya gymnasieskola. 6 meter hög och 16 meter lång. Vävs den i våder på 1,5 meter som sedan sys ihop. Här krävs stor hänsyn till resten av rummet och väggarnas färger och glasväggen längst fram som öppnar mot Strömsvattnet innanför Strömstad. Vatten är temat för hela färgsättningen. Här är konstnären alltså beroende av att samarbeta med både arkitekt och scenteknik. Ja, det är. Och jag är beroende av att göra en färdig skiss. Arbetsritning innan jag sätter igång och jobbar. Så jag måste veta innan jag sätter igång och jobbar hur det ska bli när det blir färdigt. Är du säker på att det blir så nu då? Nu är jag ganska säker på det. Men det är ju rätt så... Ja, det är lite nervöst innan man ser att det går som man tror att det bär. Man har tänkt rätt i alla leder. Det är lite av spänningen med ett sånt här textiljobb. Ja, det är det. Det är jättespännande.
Det är mycket som ska stämma. Vad gör du om det inte stämmer? Då får jag väl emigrera. Tror jag. Nej, jag vet inte. Jag tror det stämmer. Jag är ganska säker på det.